Så kanske det redan upptäckt. Ja, radiodramat på 75 år sedan var sanning. De är här på gång. Och de övervakar och ser allt. Lita ej på mig. Lita ej på mig. De är redan kontrollerade av dem. Så har det varit 75 år. Endast vår bästa kan hålla ord. Du har en rätt. En rätt att bli en av oss. Så välkommen till vår. Mycket snart öppnas portarna till en ny dimension.